Oj, oj, oj. Dina första gäster. Milans fyra första år har varit så himla roliga. De bästa fyra åren i mitt liv. Vem är det som fyller år idag? Hej. Är det du som fyller år? Men det känns så här så galet. Liksom. Jag kommer ihåg hans första födelsedag. Säg välkommen! Och nu är det hans fjärde. Kan vi stanna tiden lite? Va? Vad är det morfar? Lampekillen. Ska du öppna här? Kan Laura hjälpa dig? Jag vet inte om jag känner mig gammal eller ung. Jag känner mig bara att jag vill stanna här och nu. Jag vill bara vara här, typ. Här trivs jag jättebra så. Nu räcker det. Jag? Ja. Men jag vet inte, när man pratar med äldre och sånt där så säger de ju liksom att all ålder har sin skärm. Så att jag gissar väl på att det är så. Ja, vi ska leva ut i hundrade år. Ett fyrfaldigt leve för Milan. Han lever hipp hipp. Hurra! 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 Badam, bam, bam, bam. Ja! Ska du blåsa? Ska du blåsa på ljusen då? Ja. Ett, två, tre. Det bästa under dagen tyckte jag nästan var när vi sjöng för Milan. Och han liksom var, när alla var färdiga, han bara, mer! Mer, jag må han leva. Sa du det? Ja. Alla sjunger för dig. Jag må leva. Ja, jag må leva. En gång till. Kan du sjunga den då? Jag må han leva, jag må han leva. Jag må han leva ut i hundrade år. Jag visst ska han leva, jag visst ska han leva. Jag visst ska han leva ut i hundrade år. Hurra, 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 hurra. Oj, en gång till.